att ni aldrig har förstått. För att ni aldrig förstod hur jag vantrivdes på en ruskiga gård. Hur ni förkvävde mig med era ruskiga beskyddarinstinkter. Jag har funnit en underbar man som har givit mitt liv en ny dimension. Jag gör allt för att glömma den ruskiga tiden med er. Jag hoppas att ni också snabbt kommer att glömma mig. För ni kommer aldrig att se mig. Det verkliga livet. Du får två såna här om dagen om du gör som jag säger. Klockan ett får du ditt första besök. Gör inga missar nu för då blir du utan. Kom in nu. Ska vi titta på ditt rum? Kameran kommer om en liten stund. Var snäll emot honom. Sätt nos. Klä av dig nu. Aj! Tony! Vad i helvete är det här för något? Fan, ta det! Ordnar du förbrytare egentligen? Hur fan ska jag kunna komma hem till frys och se ut så här i ansiktet? Men hur jävlar ska jag märka henne?